Kompetenscentrum för biologisk bekämpning, CBC, startades på SLU för 6 år sedan. Tanken med CBC var att samla olika kompetenser som är viktiga för biologisk bekämpning inom SLU. Hela kedjan från forskning till tillämpning. Genom den här satsningen ville vi få större genomslagskraft på forskningen och kunna samarbeta mer effektivt med intresseorganisationer och företag. Under 2018 kommer CBCs verksamhetsgrupp delvis att bytas ut och därför passar vi på att göra en tillbakablick över vad som har hänt hittills. Margareta Hökeberg var föreståndare för CBC från starten fram till januari 2018. Jag kom ju lite snett utifrån då från industrin och hade och tyckte att det var jättekul att få sätta igång med någonting nytt. Ja, en av de större utmaningarna när CBC bildades, det var ju hur vi skulle kunna knyta an på ett bra och konstruktivt sätt med alla andra forskare som var och hade varit verksamma en lång tid inom det breda området biologisk bekämpning. Och där så började vi från start med forskningssamarbete med en del grupper och enskilda forskare. Men sen så hade vi ju också genom hela CBC en ganska välbesökt seminarieserie. Så när vi hade forskarkollegor utifrån men även inom Sverige som kom på besök så ordnade vi seminarier. En ytterligare sak som också var väldigt bra för samarbetet med andra SLU-forskare, det var ju när vi började med att utlysa forskningsstöd för pilotprojekt eller kunskapssammanställningar och kanske så här lite vildare projekt som man inte hade så lätt att få stöd för annars. Och det här har ju gjort att vi känner att vi idag har byggt upp ett väldigt bra nätverk inom CBC. Det är ju också så att vi får väldigt många förfrågningar utifrån odlare, rådgivare, myndigheter, telefon- eller mejlförfrågningar. Och det här gör ju då att vi kan slussa vidare till där den bästa kompetensen finns för det biologisk bekämpningsområdet. Jag tyckte det var väldigt roligt också att CBC fokuserar mycket på forskning och att forskare i CBC har stöd för att göra ny forskning inom biologisk bekämpning. Men jag har tyckt att det varit väldigt roligt också att jobba med samverkan, att kunskapen ska föras ut i samhället där den behövs och för andra som egentligen är intresserade av den. Men att kunskapen kommer ut till brukare av biologisk bekämpning, potentiella brukare, men även de som jobbar med olika typer av säkerhetsfrågor och regelverk när det gäller biologiska bekämpningsprodukter ska ju kunna ha nytta av CBC. Så det tycker jag har varit en stor styrka med CBC. Mm. Och den plattformen man får genom samverkan återkopplar ju in i forskningen också så att man får goda idéer på saker som man kan forska om. Låt oss titta lite närmare på hur CBC har samarbetat med olika organisationer och företag. Ja, jag tycker att våra temadagar har varit väldigt lyckade. Ja, genomgående har de varit väldigt bra. Där tycker jag att CBC har gjort skillnad. Och där har varit ett forum där man har kunnat prata om biologisk bekämpning från olika aspekter. Både forskningsaspekter, vad är det som är på gång för framtiden och vad är det som behövs från näringens sida. Det är ju väldigt bra kontaktyta naturligtvis, att man lär känna varandra och det ena leder till det andra. Jag vet att du brukar ofta bli inbjuden till olika seminarier och sådär, kurser och seminarier för odlare exempelvis. Ja. Så att, och det är viktigt naturligtvis och för oss också att få lära oss mer om vilka frågor som är viktiga för odlare. Sen har det ju blivit den här växtskyddskonferensen som har ett bredare fokus då, har ju gått en gång och sen nu blir det en gång till i år.
skulle prata om industrisamarbeten. Och det har ju blivit en del under CBC. Jag har ju min känsla som jag har utvecklat under de här 6 åren. Det är ju att just formulering och stabilisering av mikroorganismer, det är lite av en flaskhals för industrin. Och jag har ju fått ganska många propåer både från stora och små företag om att försöka hjälpa dem med det här. Och det handlar väl kanske framförallt om sådana här kritiska kontrollpunkter i produktionen. Alltså ha koll på mikroorganismernas stresstolerans i de olika produktionsstegen för att försöka få en så funktionell och stabil produkt som möjligt. Det jag har bidragit till tror jag mest, det är väl just att bygga upp en bättre pipeline på företagen för att ta fram nya produkter. Någon sån har väl kanske inte ramlat ut på marknaden än, men det kan ju komma i en ganska snar framtid. Vi hade på önskelistan länge att ta oss samman och skriva en debattartikel, och det gjorde ju faktiskt förra året och hade en artikel på DN Debatt. Vi har också samarbetat med elever på Katedralskolan i Uppsala. Ja, de var väldigt intresserade av att, framförallt då att få möjlighet att göra specialarbete ute i samarbete med forskare. Ja, de fick hoppa in i ett projekt som jag hade rullande då förra året. Och det handlade om att undersöka när olika rovinsekter och spindlar är aktiva i förhållande till temperaturer och fuktighet, luftfuktighet, regn och så. Och syftet med det projektet är att sen kunna göra förutsägelser över hur framtida klimatförändringar kan tänkas påverka biologisk bekämpning. Förhoppningsvis kunde det här påverka dem och puffa dem lite i rätt riktning så att säga. Att läsa ämnen som där man kan jobba med biologisk bekämpning och andra frågor. Rätt riktning alltså. Precis. SLU. Rätt riktning, det är SLUs riktning det. Forskningsprojekten har såklart varit många under åren och handlat om allt från biologisk bekämpning av malariamyggor till modeller över näringsvävar, BTI-behandlingen mot mygg i Dalälven, nya metoder för att studera svampar i fältprov, kontroll av skadegörare i olika slags landskap och mycket, mycket mer. Här gör vi ett par neddyk i CBCs olika forskningsprojekt. Flera av oss har varit inblandade i projekt där man har kunnat, vi har tittat på möjligheten att kombinera effekten av olika biologiska bekämpningsorganismer och i vissa fall fått väldigt bra effekt. Det är många lantbrukare nu som väljer att plöja mindre, och det är olika skäl. När det är risk för erosion så vill man gärna inte plöja för att det förvärrar problemen. Det är också en tidsvinst att inte plöja, så att det är många som är intresserade för det. Men här finns också ett jättestort intresse för vad som händer rent biologiskt. Det kanske inte alltid uppmärksammas så mycket att de som övergår till reducerad jordbearbetning, de gynnar verkligen mikrolivet. Daggmaskar är kanske det som är mest känt, men det är en massa olika organismer i jorden som gynnas av att det rör sig runt mindre. De hackas inte av. Svampar till exempel som har långa hyfer i jorden, de tycker inte om att hackas sönder och blandas ner i jorden. Och så finns det mycket mer material som inte har brutits ner helt som ligger i jordytan. Så att rent biologiskt så händer väldigt mycket när man slutar plöja och övergår till mindre plöjning i jordbruket. Då. Men sen har jag haft kontakt med många lantbrukare som har frågat och varit intresserad av vad som händer, och just den här kunskapen om hur den här förändringen påverkar deras jordar och vilken miljönytta de gör genom att förändra systemen, det har varit ett stort intresse kring. Men CBC har också haft de tekniska delarna om hur man producerar och hur man formulerar biologiska bekämpningsorganismer. Mm. Och även tillämpningssteget då, hur man får ut dem på marknaden och får ett större genomslag för biologisk bekämpning i praktiken. Så det tycker jag har varit en stor styrka också. Mm. CBC har samarbetat med forskare och studenter i många europeiska länder, till exempel Österrike, Frankrike och Tyskland.
men även i Saudiarabien, Brasilien, Rwanda och Nya Zeeland. En speciell resa var när CBC reste till Kenya för att undervisa och starta forskningssamarbeten. CBC gjorde ju en resa till Kenya 2015 var det. Vi var där en dryg vecka tillsammans. Och besökte olika universitet och forskningsinstitut och gjorde exkursioner på olika ställen. Universitetet i Nairobi, ICRAF, det är Agroforestry Centret och Embo universitet. Och Embo, vad gjorde vi där? Där undervisade vi en klass som var ganska sent i sin utbildning och hade en temadag om biologisk bekämpning. Ungefär på samma sätt som vi brukar ha i vissa svenska kurser. Där de fick en liten kort introduktion om de olika typerna av biologisk bekämpning. Att man har klassisk där man inför en ny organism i landet och låter den etablera sig. Eller bevarande där man bevarar det som finns. Eller tillsättande där man har en produkt som man tillsätter på i grödan. Då. Och så fick de diskutera för- och nackdelar med det där. Ja, nej, men sen gjorde vi lite exkursioner där också. Vi besökte en grupp med lantbrukare som odlade bin. De hade lite problem med framförallt en skadegörare, bee wax moth, i sina bikupor. Och nu så är det två svenska studenter som ska åka dit och göra MFS som just det där. Försöka reda ut vilka faktorer som påverkar om det är mycket eller lite problem med de där skadegörarna. Och de hade ju väldigt lite resurser också att satsa. Så man måste jobba med verkligen det som funkar för dem på plats. Ja. Och sen var vi och tittade på en rosproduktion också. Precis. Där de har lite större muskler att ta till. Mm. Och där de hade utarbetat program för integrerat växtskydd. Ja. Som jag tyckte lät väldigt imponerande. De hade verkligen tänkt igenom förebyggande åtgärder och olika varningssystem för att hålla koll så att de bara bekämpade när det var nödvändigt. Hur ser framtiden ut? Vad är viktigt för nya CBC att tänka på? Ja, en sak som jag tror kommer att bli väldigt viktig för CBC framöver är att fortsätta jobba med kombinationer av olika metoder för biologisk bekämpning, men även kombinera biologisk bekämpning med andra bekämpningsmetoder. Det kan vara kemisk bekämpning och det kan vara olika typer av skötselåtgärder i växtodlingen. En annan sak som är väldigt viktig i det sammanhanget, det är att titta mer på den naturliga biodiversiteten, de organismer som redan finns i systemet. Det kan vara mikroorganismer, men det kan vara insekter och andra typer av det vi kallar för naturliga fiender. Som också har effekter då på skadeorganismer, men som kan ha många andra positiva effekter också på växten och för odlingssystemet och för den slutliga skörden. Så den typen av kombinationseffekter tror jag att vi kommer att behöva titta mer på i framtiden. Det är slutet på filmen, det är bara